tre dagar med sånt här väder. Det har vi aldrig haft. Vi har alltid haft lite regn eller lite blåst. Ja. Går det bra, Sima? Bra. Bra. Är någon kroppsdel som mindre är bekväm? Är det din frukost? Vad är det du äter för något, Kalle? Cookies. Din fula jävla fria. Oh my god, I'm dead. Fan vad skön rygg du har, jag vill komma och se den. Viva la SD, känner jag just nu. Du får akta på det. Nej, du kan vända det andra hållet. How much is the temperature? 22 degrees. Glömde jag padde. Fan vad snyggt! Ja, gick den åt sidan. Dör nu då. Ja. Nu kör vi ett led. Alla kör volter.
bli shit. Men det går inte för att det är en snedsten här så jag kan inte... Hoppa nu, det är ingen långfilm. Va? Ja, nu har vi i alla fall ett glass där uppe, för även om inte det är med på filmen. Vi har banan här bara för att illustrera att vi äter här. Men annars så är det glass som vi ätit. Mm. Så, blir det bra? Ja. Ja, bra. Han är död, han är borta igen. Kan man inte göra? Ska vi se här, senap, ketchup. Ketchup och senap. En, ja. Hansen får snurra och ha din sängen. Ja, du ska ha en grej. Jag sover över då sen. Och sen så... Vänta nu lite, den här historien vill jag höra från början. För du syns när du säger beslut. Vad fan Kalle? Och sen på morgonen innan skolan då så... Nej, börja om! Hade vi lite kul och då... Workout så kan man göra mycket mer med kroppen, för det är bara kroppsvikt hela tiden. Vet du, missa alla de här småmusklerna när du ska göra dina bänkpressar. Vet du, bena, mage, allt det här. Men du gör dina armhävningar, du får ta fan hela kroppen. Du vet Jakob från Street Workout. Ja, då knyter vi ihop alla grejerna då. Vilken stor stock du har. Ja. Ja. Tung. Ja, ni är fan med tunga. Jävla tung.
Ska du sätta honom jämte den andra där damen? Läskigt. Ja. Vänta, hur kom du dit egentligen? Där nere. Exakt. Mångensi! Hej! Ja, jag väntar. Ja, du ska få hoppa. Jag ska bara sätta på slow motion. Grymt, Sebbe Norrby! Riktig jävla biffman! 30 meter ännu högre. Vad är det du släpar på, Kalle? En fet jävla dildo! Tio meter. 8, 6 och 11,5. Jag har inte ramlat ner den här på klipporna här, utan att man... Det är mycket smälter nu, men det är ju typ snart slut. Hur blir det? Hur blir det? Då kommer det bli ungefär sådana paddlingar vi har gjort. Vi får lite motvind och sånt där. Det är så vi har, alla håller ihop då? Ja, och flytväst. Så när vi kommer dit så är det inga problem. Så när vi kommer ut, ni ser det, där är vattentornet på marknaden. Det ligger här, det är inte på marknaden, det ligger där. Så att ni ser avstånden ungefär. Vad är det för något? Men vad är det för något? Krypa i! Han kom inte upp. Ja, hur gick det här? Bra. Ja, det var lite jobbigare med vågorna. Ja, det är bra så. Ja, det är bra. Duktigt gjort. Det är du som är först, ja. Ja, just det. Gör det.